Jag animerade hela den här videon med endast YouTube-texter, och om du inte ser något just nu betyder det att du behöver sätta på undertexterna och sedan försöka spela upp videon igen, så kommer det att dyka upp för dig. Nu laggar det förmodligen din enhet, så jag ber om ursäkt i förväg. Men kommentera om du överlever den här videon, och om videon går för långsamt för dig kan du dela den med en vän i en Discord-kanal och titta på förhandsvisningen. Där! Det kommer att fungera mycket bättre och du kan förmodligen reta dina vänner med det. Se bara till att du slår på undertexterna i det lilla förhandsgranskningsfönstret, så kan du se alla undertexter mycket tydligare än att titta på videon i sin helhet. Eftersom Discord förhandsvisningen är mindre kommer den att köras med bättre bilduppdateringsfrekvens och göra bilderna mycket mer skarpa. Och för er som fortfarande tittar i fullskärmsläge och nu när jag har fryst din enhet, låt mig berätta allt om min fantastiska kanal där du hittar häftiga animationer och intressanta saker om YouTube. Så tveka inte att prenumerera allihop.